Sjukhuset, som ligger norr om staden Hamma i Syrien, hade man strategiskt placerat inuti ett berg för att kunna motstå bombningar. Men trots 17 meters sten tog sjukhuset ändå skada när den syriska regeringen eller deras ryska allierade utförde en bombbräd över området under söndagen. Byggnaden ska ha fått omfattande skador där väggar och tak spruckit eller fallit in. Ingen person ska dock ha fått några allvarliga skador. USA och andra västländer har tidigare kritiserat den syriska regeringen och Ryssland för att medvetet attackera civila mål, något som de själva har nekat till.